Så där här har vi en uppgift där vi har en hundgård där det finns en tik och hennes valpa. Valparna är antingen svarta eller gula. och Hur många valpar finns det då i den här hundgården? I ett då så har jag då att i hundgården finns det två svarta valpar. Så vi har två svarta och resten är då gula. Och De här två svarta valparna tillsammans med tiken då är en tredjedel. Så 2 plus 1 det är tre stycken hundar. Och det är en tredjedel. Då måste ju alla, vi kan skriva totalt, antal hundar. Då måste ju vara nio stycken. Om en tredjedel är tre, då måste tre stycken tredjedelar vara nio stycken. Så om vi då tittar på... Vi har totalt antalet är nio. Och en är tik. Det måste vara då åtta stycken valpar. Sådär. Och om två stycken är svarta, då måste sex stycken vara gula. Så där. Så informationen i ett räcker för att lösa uppgiften. Men däremot så räcker inte informationen i två för att lösa. Här får jag bara veta hur stor andel av alla hundar som... Eller förlåt, jag får veta en andel av alla valpar som är gula. Det är 75 procent. Men jag vet inte hur många hundarna är. Totalt sett så att jag vet inte vad jag ska ta 75% på så därför så räcker inte informationen i 2. Så det korrekta svaret är A här i 1 men inte i 2.